Varifrån kommer allt? Hur uppstod världen? Är det inte förunderligt att det finns liv på vår planet, kanske den enda platsen i hela universum där det finns liv? Filosofen Platon, som levde 400 år före vår tideräkning, han skriver i en av sina texter att det är förundran som är utgångspunkten i hans texter. Enligt det synsättet så är teleskopet och mikroskopet också filosofiska verktyg, eftersom det stora vi kan skönja i skyn och det lilla vi upptäcker under luppen ställer oss inför stora och ofrånkomliga frågor, det vi kallar livsfrågor. Varifrån kommer vi? Vart är vi på väg? Vad är en människa? Skapelseberättelser finns i de flesta av världens många religiösa traditioner. Och Bibelns texter, de som läses av judar och kristna, utgör inget undantag. Om ursprunget och begynnelsen läser vi den bok som på svenska heter Första Moseboken. På engelska heter den Genesis, som betyder ursprunget. Och på hebreiska, som är Bibelns originalspråk, heter den Bereshit, som betyder i begynnelsen, i början. I Bibelns inledande två kapitel så finns det faktiskt två skapelseberättelser. Den första börjar i första kapitlets första vers och den andra börjar i andra kapitlets fjärde vers. Ofta har nog bibelläsare tänkt på dem som en enda berättelse och därför har man läst dem i ljuset av varandra. Men det finns en poäng att särskilja dem, tror jag, för att vi tydligare ska se deras respektive egenart. I den första skapas människan med hjälp av ord, det som på hebreiska heter davar. Och i den andra skapas människan med hjälp av jord, det som på hebreiska heter adama, som i Adam för övrigt. I den första berättelsen skapas människan sist av allt. Och i den andra berättelsen skapas hon först av allt. I den första skapelseberättelsen finns de berömda orden var det ljus, eller i den senaste översättningen Bibel 2000, ljus blir till. Och de andra berömda orden se det var gott, eller och Gud såg att det var gott. Och det är också i den första skapelseberättelsen som det talas om olika skapelsedagar. Under 6 dagar verkar Gud och därefter följer den 7:e dagen. Och på den dagen vilade Gud. Och på ett liknande sätt kan en människas liv fyllas av både arbete och vila. Det är som om skapelsens mönster i den här första berättelsen lever vidare i varje tid och i varje människas liv. I den judiska traditionen kallas den 7:e dagen för sabbat, på hebreiska shabbat. Det är svårt att med ord beskriva vad sabbatsfirandet genom tiderna har betytt för att hålla samman det judiska folket. Sabbaten kallas i bibeltexten och den judiska traditionen för ett tecken. Ungefär som en förlovningsring eller en vigselring är ett synligt tecken på den osynliga samhörigheten mellan två människor. Och det här framgår i en annan bibeltext, i den andra Moseboken, 31 kapitlet, där det står: sabbaten är ett evigt tecken som förenar mig och israeliterna, Israels barn. Ty på 6 dagar gjorde Herren himmel och jord, men den 7:e dagen då vilade Gud och hämtade andan. Och bakom den här välfunna formuleringen, hämtade andan, så finns det hebreiska ordet vajinafash, som är besläktat med nefesh, som ofta översätts med själ eller ande. Kanske betyder det ursprungligen strupe. Och vi vet ju, när vi är lugna så tänker vi mycket på andningen, och när vi inte är det så vet vi att det sätter sig på andningen. Andning och vila har mycket med vartannat att göra. Och i den här berättelsen så sägs det lite märkligt att till och med Gud behövde sabbaten för att hämta andan. Sabbatens glädje står i centrum. Det är centralt inom judendomen. Sabbaten är en tid att träffa familj och vänner. Shabbat är dagar och nätter då de som älskar varandra älskar med varandra. Och det är också en dag då förbundet, relationen mellan Israels Gud och Guds Israel, framträder än tydligare. Det ligger mycket sanning i de ofta citerade orden att än mer än att det judiska folket har hållit sabbaten, har sabbaten hållit det judiska folket samman. Så detta är ett fokus i den första skapelseberättelsen. De 6 dagarna som avlöses av en 7:e dag, sabbaten, shabbat, vilans dag. De 2 skapelseberättelserna har också olika tyngdpunkter. Den första handlar om himmel och jord, ja, så står det ordagrant i vers 2. I vers 4, det andra kapitlet. Och den andra handlar om jord och himmel, samma vers,
precis orden efteråt. Så det är samma ord, samma vers, men omvänd ordning. Himmel och jord, eller jord och himmel. I den första berättelsen handlade det mycket om att skapa ordning i ett kosmiskt kaos. Och det är det som i barnens bästa bibel återges med orden huller om buller. Det finns fler skillnader. Människan skapas sist, och det har jag nämnt, efter djuren, eller först före djuren. Hon skapas ur intet i den första, hon skapas av stoft från jorden i den andra. En viktig skillnad är att i den första berättelsen skapas människan till man och kvinna, eller mer ordagrant till manligt och kvinnligt. Och där är människan alltså hela tiden insatt i ett socialt sammanhang redan från början. Vi behöver varandra, vi relaterar till varandra. Varje människa tillhör en och samma mänsklighet. Det är den första berättelsens tyngdpunkt. Men i den andra berättelsen, där skapas människan ensam. Och det är därför det i den berättelsen står de berömda orden: det är inte gott för människan att vara ensam. Gud säger: jag ska göra åt människan en hjälp som motsvarar honom. Och därför skapar Gud av jord den andra berättelsen. Av jord, inte genom ord. Markens djur och himlens fåglar. Men det är inte tillräckligt för människan. Och då försänker Gud människan i en dvala och tar ett reben och skapar en andra människa. Och då betonas samhörigheten mellan de båda. Den första kallas för Ish och den andra för Isha, som är femininformen. Kvinna ska hon heta, av man är hon tagen. På svenska har vi översatt detta med de berömda orden Adam och Eva. Så Eva är en försvenskning av ett hebreiskt ord. Adam kommer från Adama, jord. Av jord är du kommen och jord ska du åter vara. Eller i nuvarande kyrkohandboken i begravningsgudstjänsten: av jord har du kommit, jord ska du åter bli. Och det är det här som kommer till uttryck i den första skapelseberättelsen. Bakom det svenska namnet Eva finner vi hebreiskans Chava, som betyder liv. Och det är alltså en berättelse om vad det är att vara människa, Adam på hebreiska, och vad som är meningen med livet, Chava. Berättelsen om Adam och Eva har i historien ofta använts att motivera kvinnors underordning. Är det inte så ändå, har många sagt, att Adam skapas ju före Eva. Eva skapas av Adam, och därför ska mannen vara överordnad kvinnan. Adam ger namn åt Eva, och därför ska mannen råda över kvinnan. Men egentligen är det nog egentligen att läsa in i texten mer än att läsa ut någonting ur texten. För Adam är ju inte underordnad marken, Adama, som han kommer ifrån, bara för att den är hans ursprung. Och om språket är mäktigt också i Bibeln, så är det inte allsmäktigt. Den första personen i Bibeln som ger Gud ett namn heter Hagar. Hagar var en kvinna, en slavinna från Egypten. Hon är, som vi skulle säga, en outsider på alla olika sätt. Hennes namn betyder till och med främlingen, Hagar. Och hon är den som ger Gud ett namn, den första som gör det, El Roi. Den Gud som ser mig, du är seendes Gud, brukar vi översätta det med. Men att hon ger namn åt Gud innebär inte att hon är överordnad Gud. Och därför ska nog inte Adams namngivande av kvinnan uppfattas som ett uttryck för mannens herravälde. Nej, snarare brukar bibelforskare säga att detta är en berättelse som handlar om människors dragningskraft till varandra. Det brukar kallas en etiologi. Etiologi. Och med det menar vi en berättelse som vill förklara någonting i nuet med hjälp av en berättelse från förr. Och den fråga som berättelsen antagligen vill besvara, det är: hur kan det komma sig att människor kan ha så stor attraktionskraft på varandra? Och svaret som ges i berättelsens form är att kanske var det så att vi en gång hörde samman, och att samlevnaden mellan två personer därför inte är någonting felaktigt och fult och falskt, utan istället ursprungligt, vackert och genuint, därför att det är inte alltid gott för människan att vara ensam. Det är att tolka den här texten som en etiologi, som en berättelse som vill förklara någonting i nuet med hjälp av en berättelse från förr. Vi kan fortsätta så här en lång stund och göra två kolumner med det som är karaktäristiskt och specifikt för de två skapelseberättelserna. Och att på det här sättet läsa dem sida vid sida, textnära, efter bokstaven på svenska och ibland på hebreiska, innebär att de kan inte läsas bokstavligt, därför att de är så olika. Det är två divergerande berättelser. Det är inte två naturvetenskapliga redogörelser för universums, jordens, växternas, djurens och mänsklighetens tillkomst. Det är inte en text
om arternas ursprung. För den boken, On the Origin of Species, den skrevs ju av Charles Darwin 1859. Men däremot är Bibelns två skapelseberättelsetexter som har lästs av judar och kristna under århundraden, årtusenden, när de har reflekterat över balansen mellan arbete och vila, mellan ensamhet och gemenskap, om alla människors inneboende värde och värdighet. Och i våra dagar så har vi också blivit allt mer medvetna om det ansvar vi har för vår sköna och samtidigt så sköra värld. Och därför återvänder judar och kristna till de här berättelserna, urgamla skapelseberättelser, och ser att det står där att världen är god och världen är en värld som är väl värd att vårda. En återkommande formulering i Bibelns första kapitel är Vayar Elohim Kitov, och Gud såg att det var gott. Eller som det översätts i Barnens bästa bibel, och Gud tyckte om det.